Energy. Hit music only. Välkommen tillbaka säger vi nu till Mårten Andersson. Ja! Ja! Vad roligt, äntligen är jag här. Imorgon så händer det, då är det premiär. Ja, ja jäklar. Hur känns det? Det har varit enormt påfrestande. Mm. Jag tror jag aldrig varit mer stressad i hela mitt liv faktiskt. Asså. Jag var dum nog nämligen att inte visa manus för någon utom två vänner som jag tycker väldigt mycket om. Och båda de två tyckte manuset var jättebra. Så ja, det gick ju en test. Ja, det en testföreställning 10 dagar före premiär. Och så satt 12 andra vänner där och de var inte lika imponerade. Så att jag fick, och sen så fick jag massa feedback, jag har ärliga vänner, så att jag insåg att ni har ju rätt, jag har tänkt helt fel. Så jag har fått skriva om massor, slänga, skriva nytt och liksom bygga om hela dramaturgin i den. Alltså med 10 dagar kvar, jag trodde det skulle ta 2 dagar, hybris som jag har. Det tog 7, så jag tappade en veckas repetitioner. Oj. Och igår då så gjorde jag min första testföreställning av den nya jag hade skrivit. Mm. Och det gick jättebra, så att jag är så otroligt lättad idag. Vad skönt. Skönt. Föreställningen Hybris alltså, premiär imorgon. Stämmer bra. Var då? Hybris, på Rival i Stockholm. Sen blir det Sverige-turné i 20 städer efter det då. Linköping, Karlstad, sen fortsätter det. Ger du ut på turné medvetet för att du har börjat supa igen? Och så kommer det är bara därför. Där och just supa också. Det jag börjat nu. Nej, jag skämtar. Men visst är det så att du har... Jag spelar tennis och super, det är mina nya hobbies. Du har övergett ditt nyktra år. Eller ja, vad det var. Men, eller, ja, precis. Det var till och med lite längre. 15 månader var det. Det är verkligen en applåd tycker jag. Ja, det är det faktiskt. Cool. Tack. Det är väldigt en ovanlig reaktion att få applåder. Oftast brukar det vara att liksom folk säger bara, jag hörde att du började dricka igen. Man bara, men hur länge har du hållit uppe från att dricka? Det har ju väldigt sällan folk gjort det. Men jag menar, jag gjorde det också av en anledning. Men jag brukar med att säga, inte att jag börjat dricka igen, utan jag brukar säga att jag har avslutat mitt break från alkohol. Det låter liksom mycket bättre tycker jag. Det är som att säga så här, jag har väldigt bra ämnesomsättning. Låter väldigt mycket bättre än att jag bajsar väldigt ofta. Och mycket. Ja, det är sant. Man vänder lite på det. Nej, men så här, jag börjar spela tennis igen, trevligt. Jag har börjat meditera, mysigt. Jag har börjat dricka igen. Ja, samma svung. Men märker du någon skillnad på din fysiska kondition nu när du har börjat dricka igen? Nej, men så här, det är en stor skillnad. Jag menar, jag tjatade ju om det här i Under ytan liksom, och i olika intervjuer och bloggar och allt sånt där. Att det är stor skillnad på att dricka för att fly, som jag gjorde omedvetet, och att idag då kanske dricka för att njuta. Så att det är mindre och det är mer sällan. Men, dyrare viner? Ja, så kan man säga. Jag köper ju viner för minst 70 kronor nu. Ja, så nu den är bra. Du har lämnat Mauro. Ja, precis. Och droppet som satt bredvid sängen. Nej, usch. Nej. Du ser i alla fall pigg ut. Du är solbränd som vanligt. Vilket land var du i senast? Jag åker precis som den här TV4-doktorn. Jag smörjer in mig med 50, sen åker jag till solen. Och... Men det... allvarligt talat, hur fan såg han ut nu igen när han kom hem? Ja, men det, jag kommer faktiskt skoja lite om honom i showen och säga att jag har lika bra självinsikt som han är bra på att smörja in sig med solskyddsfaktor. Men alltså, jag vet inte, alltså, det är sanslöst. Han måste ju åka till solen typ. Ja. Eller sova i ett solarium. Doktor Sol kallas han ju för. Ja. Nej, men han är utomlands mycket. Ja, eller lång, utan kort fast utan solskyddsfaktor, så kan det också vara. Ja, så kan det vara. Att han har läst fel, det står 5. Men är du lite rödlätt också, eller? Ja, tack, vad roligt att du tar upp det. Nej, känner du så? Det är det finaste jag vet. Det finaste du vet. Ja, alla former av rött hår är jag jätteavundsjuk på. Ja, men jag kan tycka att om man har så Ed Sheeran rött så är det lite coolt liksom. Men drar jag hela vägen. Ja, jag är någon slags, jag vet inte, det är så att man just Ja, men det stämmer. Jag är lite rörlig. Då ska man vara försiktig med solen. Ja, nej, men det jag känner att det, man kan inte gå runt och se ut som ett sjölik. Nej, nej. Jag åkte till Mexiko och smörjde in mig med solskyddsfaktor 2 och sen kom jag hem. Så det är därför jag fortfarande är brun efter 3,5 månader. Ja, det är bra. Du Mårten, du var i Paris för några veckor sedan. Ja. På ett bröllop. Just det. Och träffade många av Olas kompisar där. Mm. Alla mina kompisar var där, men jag var inte bjuden tyvärr på det här lyxbröllopet. Nämnde de det på något sätt? Ja, de sa att det var inga Facebook-vänner inbjudna, utan det var bara riktiga vänner. Riktiga kompisar. Så att, det var därför Ola inte kom till. Nej, det var tungt. Men du gjorde succé, hörde jag. Väldigt uppskattat. Jaha, det var kul att höra. Jag uppträdde ju där då. Jag känner en av brudparet då. Så att jag var väl bjuden som gäst och komiker. Men det är oerhört svårt att köra bröllop. Alltså. Är det? Jag tackar aldrig första gången och sista gången jag gör det. Inte för att det gick dåligt. För det gick bra. Men alltså, hitta något som ska funka för någon som är 5 år och 90 år. Det var i spannet. Det är fullständigt omöjligt. Och vissa har förväntningar och alla håller vackra tal. Så kommer jag upp och körde liksom, jag körde på kan man säga.
avsluta med liksom en lång harang om att liksom hur deras bröllopsnatt skulle vara, och gav dem tips på Dirty Talk, och då höll ju liksom hela pensionärsbordet höll ju på liksom hjärtstopp. För att du talar om femåringarna som samlade material. Med, ja. Men du Mårten, det finns ju en annan bra grej med bröllop, och det är att det är ett utmärkt ställe att träffa en framtida partner. Oh, det är väldigt många som har träffats på bröllop. Ja, men det hände inte mig. Inte? Det var en väldigt snygg toastmaster. Han tog alla tjejer. Det fanns 11 singeltjejer. Han tog allihop. Han har lite hybris också, tror jag. Nej, men på bröllop. Det var ju så här gamla mormödrar och sånt där. Jag blir också bitter så där, när man är, jag vill inte vara singel. Liksom. Det är ingen nyhet. Men så kommer de fram och de här bara, snart är det din tur! Snart är det din tur! Jag har faktiskt på riktigt börjat hämnas. Bara för att liksom, jag blir så förbannad. Så jag börjar samma sak med dem, fast på begravningar. Snart är det din tur! Ja, det är bra. Ja. Ja, vad kan du säga mer om föreställningen Hybris? Ja, men den handlar ju bland annat då om att jag har fått hybris, men att jag inte är ensam, utan att hela världen har fått hybris. Mm. Blir mer och mer självupptagna, vi pratar mer än vi lyssnar, liksom är uppkopplade jämt och så vidare. Men jag tror inte att jag är ensam, men jag har köpt vattentät telefon nu, bara för att det är viktigt för mig att vara online när jag duschar. och sådär. Om jag är ute och dyker på semestern vill jag kunna bli nådd. Ja. Nej, men jag är sjuk. Jag tror att det som jag tycker är intressant i den här föreställningen att resonera kring då, det är vad händer när jag blir viktigare än vi? Mm. Konsekvenserna av det. Och sen så kommer vi prata liksom om lite gamla imitationer. Kommer Dr. Alban tillbaka? Han kommer vara med. Ja, det är, det är gammalt sådär. Man kan inte göra en föreställning som heter Hybris som inte han är med. Så det kommer handla om honom, bland annat Kim Jong, och det kommer handla om Gunilla Persson och massa andra. Mm. Men framförallt så kommer jag, det är en väldigt bjussig föreställning som jag... som grundar sig väldigt mycket i kanske hur jag är, men att man kommer känna igen sig massor. Istället för att jag ska stå med pekpinnar och säga, så här är ni. Mm. Så att det är väl det. Men se upp för hybris helt enkelt. Mm. Ja, alltså man kan gärna ha bra självförtroende och sådär, som Zlatan och massa andra. Men det är väldigt fint att vara ödmjuk. Mm. Jag menar, det är inte... Jag kan komma på mig själv ibland med att jag sitter och pratar om mig själv i 20 minuter. Och sen säger, men herregud, förlåt vad jag pratar om mig själv. Nog pratat om mig, nu pratar vi om dig ett tag. Vad tyckte du om min senaste Instagram? Liksom, jag är sjuk, jag är sjuk. Så jag måste prata om det här liksom för då. Ja, idag kan vi väl bara enas om att vi lyssnar på våra medmänniskor lite mer idag. Jag tror inte du som en kompis sa till mig att det finns en anledning till att vi har två öron och en mun. Mm. Någon har ju sagt till oss att vi borde liksom lyssna dubbelt så mycket som vi pratar. Och det får bli sista ordet i den här intervjun. Det tycker jag är väldigt fint. Tack Mårten, lycka till imorgon. Tack så jättemycket för att du kom av oss. Hej då! Hej! Energy. Hits music only. Du vet väl att du kan prenumerera på våra YouTube-klipp? Gör det, då får du ett meddelande varje gång vi har lagt upp någonting nytt och smaskigt. Ja, egentligen är det lättaste bara att du gör som jag säger.